Wanderers from Ys. Grinda, väl Birman, välkommen. Grinda bör man. Birman hade ju köpt det här med, så nu kan han också grinda. 2 timmar och 14 minuter in är vi. Andra sittningen. Vi har inte spelat det här på en vecka nu, så... Ja, vi får se. Sänka lite. Rätt fin musik i det ändå. Nej, vi har inte spelat det här sen förra torsdagen, tror jag. Vi spelade ju Albas där sen hela helgen. Typ. Och säkert något annat. Hur pausar kan man göra? Vi är level 11. Det lät mig inte bra. Nej, jag vet. Men inte så långt ifrån, Goliat. Hur mycket XP får vi här? Snackade om att vi skulle grinda här ännu mer, om frågan. Jävlar, skit. Hur var det här nu? Vi fick lite ringar och skit. Vi hittade väl en... Här går det segt att grinda igen. Vi hittade ju en staty fick vi av första bossen, var det va? Roamer, Wanderer, Nomad, Vagabond. Call me what you will. Ja. Tjena DFG. Nej, jag började precis. Vi har spelat 1 minut DFG, så du har inte missat något av spelet. Jag missade nog mest att jag satt och gnällde över hur dagen har varit. Det kan man klara sig utan. Kan vi ta oss tillbaks till stan fort? Hur funkar ringarna? Ja, just det, ringen. Vi har 0 i... Man kunde savea vad som helst där över detta, va? Savas det där, eller? Jag är så jävla osäker när det savear. Ja. Man kan ju köpa. Man måste ju fylla på... Ringen drainar ju någon typ av magi eller någonting i det här, var det ju. Som sagt, är det någon som vill grotta ner sig mer i Ys-världen så kan ni titta på den gamla anime-serien. Yes, lurker på Metallica, fint. Metallica. Metallica Nord kanske. Metallica i rutan. Här går det fort att grinda ändå, eller? Det går inte asfort, men... Jag vill köta på ett tag till här. Så att vi kommer säkert vara glada om vi gör det. Han vevar ju svärdet som en jävla tok, den här subbenys. Tjenare, Pancake. Välkommen. Tusen tack för 4 månaders resub. Galne man. Ripp drottning i England. Ja, det var det första jag skrev här också när jag startade streamen. Jag såg det rep. Ripp dronningen. Nu kanske de kan gå ur Brexit. Eller gå med i EU igen så vi kan köpa billiga spel. Det är inte drottningen som bestämde det, men... Ja, hur gammal blev hon? 90 plus, va? Hon hade grindat. Mm-hmm. 96, ja. Hon levde när jag såg ut cykla, eller ja, fanns ingen in på något annat. En tung dag här med mycket att ta in på utbildning, genomgång och nya saker, ja.
Men jag sa precis innan att Stian var sugen på att komma hit och kröka imorgon. Så det blir nog... Det kan det bli kröka-stream imorgon. Hoppas nästan lite på att Prince Charles tar rätt av sin andra namn om Kung Arthur. Kung Arthur, ja. Det hade varit för jäkla fräckt bara. Vad hette den? Hette den Kung Arthur, den gamla serien från... Det här går för segt om ni ska stå här och grinda. Vi drar till staden, tror jag. Hur långt var det att springa dit? Nej, det var inte alls långt. Vid X-tiden berättade Buckingham Palace att drottningen avledet. Det kaos imorgon, eller är det bli? Eller är det bli på en kek? What are you looking for? Ja, just det, ja, vi har ju pengar för fan. Spelet har vi pengar. Ska vi köpa en sköld? Vad kostar nästa sköld till exempel om vi hoppar över den? Banded shield. 10 000. Chainmailen har vi köpt. Ja, den har vi. Ett nytt svärd kanske. Broadsword. 8000, vilket svärd har vi? Kolla upp det först kanske. Det kan ju vara eventuellt värt att skaffa istället. Longsword har vi. Vi kan spara till ett bronsword kanske. Men jag måste ju fylla på ringen. Kostar det? 100 bara. Det är inte så farligt. Kung Stian kommer nog imorgon, jag löser. Fan, vi har på oss en ring för den drainas. Powerringen hade vi på. Not a familiar face. Något gammal tid, inte ens uppfunnen när hon föddes. Uppfunnen när hon föddes. Kan det vara. Ilven Ruins, är det där, dit vi är på väg, va? Ja. Ska vi köpa Broadsword först innan vi går vidare? Vi kan se, står det något i manualen om det svärdet? Broadsword, made of pure iron, it has tremendous destructive potential. Och så har vi longsword, a meter longer than the short sword. This weapon is harder to wield. Broadsword kanske vi bör spara. Tunnan och moroten, tjena kränklig brankensnatt. Hur mycket pengar får vi av de här då? 10 av varje. Vi orkar inte dra upp oss till level 20 eller 12 här, tror jag inte. Men vi drar upp. Jag vet inte fan vad vi ska göra egentligen. Alltså, vi kan ju köpa svärdet senare. Vi försöker ta oss vidare här. Skiter i det här nu. Vi bara healar så drar vi. Jag viftar som tok i det här spelet. Det är helt rätt det. Lägg en dubbel save här. Det är bara att hålla inne och veva hela tiden i det här, tror jag.
Det är nog det bästa man kan göra. Skulle jag gått ner då? Jag gillar mig. Det är bra musik i det här spelet i alla fall. Tunnan och Moodleton, gör de någonting fortfarande? Eller vad hände med dem egentligen? De bara försvann. Åh fy fan, här är det ugglor. Hur mycket får vi XP får vi ugglorna då? Får vi massa pengar av de här? De kommer ju... Satan med ugglor! Här var det bra att grinda. Grinda rövugglor blir de här. Om något vi kan så är det rända ugglor. Jag wastear ingen här. Jag behöver nog använda min herb. Kostar en herb typ 1000. Det måste ju vara meningen att man tycker om det här. Aj, aj, han där är ju... Kanske bör stå en... nära en... Jag kan bara stå sån här. Det här var ju slapp som helst. Den slappaste grindingen jag har gjort. Någon syns inte att jag kommer dö. Vi måste ju klara att ta oss tillbaka här med att vi kan healas. Man fick inte fullt liv när man levlade, eller hur var det? Aj, aj, aj. Oh, nej, det här är farligt. Det var vad det som hände när man dog. Hur mycket förlorade man? Klarar jag att ta mig ut här utan att dö? Det är frågan. Det gjorde jag inte. 11 000, 18 000 XP. 11 000 guld, 18 000 XP. Vad händer nu då? Nej, okej, okay, vi får börja här. Det är ju långt. Ja, vi får börja där vi säger bara, ah, det är farligt i det spelet. Man kan ju faktiskt låsa fast sig. Om man är på något omöjligt ställe. Man måste starta om och sätta på armorrustning. Men ja, det är lurigt som fan. Ugglegrinden var ju hur slapp som helst. Nu drar vi och köper svärdet. Ripp andra i fjärde. Va? Är det natt då, familj? Släpp in mig. Vi köper broadsword. What are you looking for? Ska vi se här. En stats. Strength 110. Och det finns två svärd till. Där har vi det. Vad har vi nu då i strength? 125. Mm.
Jag röger väl så länge jag tycker det är gott. När jag mår dåligt till det så slutar jag. Det är Asterix som har varit hotell. Ja, vi får se hur taggad Stian är på Asterix. Två av fyra. Är det två av fyra birer du har hemma? Silverus vill titta på något nästspel. Kan vi lösa. Det blev några bira igår, det behövdes när jag spelade dåliga Master System-spel. Nu får jag spara mig till imorgon. Vi kikar på nästspel direkt. Steelros. Två och fyra glas överlevde dog. Ah, det var det du menade. Där hade jag gnällt. Kontakta dem, vi behöver skicka någon bild till dem. Men gött att du har två glas i alla fall. Tack så jättemycket igen för. Då kan du inte bjuda Dubbelfet och vad heter han? Då kan du inte bjuda alla dina polare på. Nästan är kopplad till OSSC. Vem ska det vara? Vi skyller på varandra bara. Hallå Tomingas. Simulator. Jag använder ingen simulator Tomingas. Det hade varit fräckt att ha en spelsimulator dock. Hästighet, ja, hästighet. Han förklaras utan. Menar du en Everdrive typ till Super Nintendo? Till specifika konsoler? Är det du tänker på, Dominguez? Jag one-shotar fan inte de här ändå med, trots med mitt vilda svärd. Här är det ingen idé att levla, vi måste ta oss jugglarna igen. Lägg en save här och så springer vi till jugglarna. Snart är vi level 20, eller jag vet inte, level 12 menar jag. Då har vi 20 000 XP. Jaha, menar du en sån randomizer? Jaha, nej, det kostar ingenting. Det är en gratis software. Om du bara vill rulla fram speltitlar, om det är det du tänker på. Den är gratis. Och fy fan, man blir attackerad direkt av ugglorna när man går in här. Varför får jag ingen XP? Jo, nu får jag XP. Där levlade vi. Så det vill säga, om jag tar på powerringen nu så lär vi one-shotta de här ugglorna. Hur mycket XP behöver man här nu då till nästa level? 30 000. Där är jag. Bra DFG. Tjena Freenom, fin spel ja. Grindar vi fåglar så det står helga till.
Okej, jag vet inte hur länge jag ska göra det dock. Går ju så jäkla fort att grinda här. Det känns ju så dumt att gå härifrån. Vi kan ta på oss skuldringen, då kan vi väl stå här lite längre säkert. Jag kommer ihåg att heala. Jag har två heal item. Ingen save här när vi har fullt liv. Vi kör en level till här. Han här är alltid på hugget. Adolf. Nu kan vi köpa en rustning till snart med. På andra sidan så lär man väl hitta items kanske, men... Eller en ny stad som säljer ännu bättre grejer. Det finns en risk för det också. Men de här spelen, alltså U-spelen är ju, det är ju grinda som gäller, har vi lärt oss hittills. Annars kan man inte ens skada vissa fiender om man inte är viss level. Gött att man kan veva uppåt som en tok. Ja, vi kan köra en raffle sen, Webb. Hur är det med Webb då? Har veckan varit? Nu är det väl något igen. Det är bra att veta vart du ska grinda Bearman när du drar igång det här spelet sen. Där. Jaha, ringen verkar ju fyllas upp när man... Eller varför... Jaha, är det så ringen funkar? Att den fylls upp när man dödar fienden? Så här kan vi egentligen stå oändligt med ringen. Tänk om vi hade haft en healring, då hade man bara kunnat låta konsolen vara på här. Om det fanns någon healring som funkar på samma sätt. Då hade man bara kunnat stått här, lagt något på handkontrollen och sen gått och lagt sig typ. Ja, det var trevligt. Det var riktigt slappt. Jag har inte märkt innan att ringen replenishar när man dödar grejer. Det är asket. 145 i styrka har vi nu. Vi har 40 till. Ja, för fan. Ja, vi måste levla mer där. Ja, det verkar för det är för dumt att inte levla där, känns det så. Lite för nykter för min smak bara. Ja. Smart är det helg i alla fall, Webbe. För fredag. Nu har vi... Har vi för... Aj, rustning. Chainmail. Tjena Hoffer, 76, välkommen. Tack för follow. Banded are 12 000, den har vi råd med faktiskt. Vi ser vad det står om banded armor. Banded armor är inte med i manualen.
plate mail, chain mail. Märkligt att den inte var det. Här ser vi rustningarna. Det är bara tre rustningar som är med. Ska vi plocka fram ett nästspel du ville kika på direkt? Bulldozen. Eller ska vi ta det senare? Vi köper den. 12 lax. Vad kostar det nästa skuld? Så har vi den. Banded Shield. 10. Ut. För fan. Tolkar det som att han vill se på någon näst direkt. Jag kör bara lite herbs här. Örten må vi ha. Ladda upp ringen. Banded armor, aha, den var bättre kanske. Den hoppade över den, så vi har missat den rustningen. Defense 125. Vad har vi nu då? 149, mycket mer toughness fick vi där. Gött. Jag frågade dig, Silvus, om du ville ha det direkt, men du svarade aldrig. Om man skyller sig själv. Ska vi se. Vände. Hur mycket ska vi grinda på Uggle? Ska vi ta oss vidare eller ska vi fortsätta Uggle-grinda? Vi kan ju ta oss vidare och så märker vi att det går käpprätt åt helsiken, så kan vi gå tillbaks till ugglorna. Det låter ju som en plan. Man springer fort i den här. Tänk om man hade sprungit så här fort i Alvas Awakening. Då hade man varit klar på nolltid. Hemma hos mossen. Ja, vi får se vad vi ska spela imorgon då när Stian kommer med. Finns något fint uppkörat eller något fint i önskebrunnen eller? Det är något spel Stian är sugen på kanske. Kan låta han välja kanske. Ännu mer ugglor. Ugglor på ugglor. Nu har vi bättre armor då. Frågan är om vi ska ta på oss någon ring här eller om vi ska... Guldringen. Man går i parmen eller är det vad fy fan. En vältränad belysning, vet du. Leva bör man. Ja, men ännu en tredje skärm uggla. Fy fan, nu ska vi neråt. Jag minns inte vad plotten var här, varför vi är här. Det är nya fiender. Lägg en save på tvåan här kanske, så har vi en ettan. Ugglorna, det sa vi. Fy fan.
Jaha, det är en jävla... Ska jag ner eller ska jag fram här? Det är ingen som vet. I hear a voice. Cleric Pierre! What business do you have here? Kör bäst av 5 matcher i Heavyweight Champ så är spelet avklarat. Ja, Heavyweight Champ gick det på... två player, tror jag. Ja, players 1 or 2. Det är inte omöjligt det kan bli då, så... Tänk om man hade kubbat så här fort. Det har varit något, Pancake. Vet inte, Rimfrosten. I was lost and happened to end up here. I did not want to hear such lies. You came to the ruins to look for the statue, did you not? What is that noise above us? So you are the swordsman who was in the Tigrate quarry. I warned you before to never show your face again. Wait. Come with us, don't resist. Hi. Below is a river of hot lava. No one has returned from there alive. Are you Chester? How do you know my name? Elena was worried about you. She was in grief and said her brother is not the same as before. I see you have met Elena. This is my way of life. It's none of yours nor Elena's business. Goodbye. Och sparkar ner oss. Var inte snällt. Ska vi höger eller ska vi vänster? Ingen så. Lava flows prevent Adol from moving onward. Okay. Jag fick vi svar ganska snabbt på vårt vinterska i alla fall. Fan, vi bara springer och hit. Vevar, tror jag. Jag kan undra vad som hade hänt om inte hade gått fram, om jag hade gått ner på trappan där istället, eller om samma sak hade hänt. Hur fort grindar man på det så här egentligen? Jag förlorar ju ganska mycket liv att bestå här. Nej, nu är min ring snart slut. Det var kanske dumt. Och istället. Jag har en ört, hoppas jag. Eldfåglar. Ganska snygg bakgrund här ändå. Känns lite Terranigma-aktigt bakgrunden. Men för fan. Give me a break. Nej. Ja, vi flyr. Det är för fan som åka på mattan i Aladdin typ. Nej, enemy. Men är det boss nu? Aj, aj, aj. Jag såg inte ringen. Den där vi vill equipa. Det är en jävla drakboss. Som är tydligen... Aj, aj, aj. Ska jag slå i huvudet, men han gör ju ont. Ah, nu gick jag inte in och träffade. Han har ju världens minsta hitbox med, verkar det som. Liksom.
Ja, fast han är snart död. Jag måste få till någon superträff på honom. Jävla ljud han gjorde när han dog. Fire Dragons Amulet. En öl kan du unna dig. Imorgon blir det inte nyktert. Och jag spår. Jobbhelg eller? Ah, tack Tyrell. Vad fick vi? Nå, vi fick en Fire Dragons Amulet. Ska vi se om det står något om den. Den är inte med som inventory i manualen. Jag hade inte någon manual i. Det är bara några. Men nu är du värd pancake. Nej, det hade vi inte. Okej. Den är säkert bra att ha. Nu lägger vi en save här på Lavasön. Det var tacksamt att vi fick fullt liv i alla fall, men vi fyllde inte upp våran ring. Nej, jag trodde ju att när vi hade dödat annat då kunde man kanske få ta det lite lugnt från den här skiten, men icke. Levlat där och handlat nya svärd och grejer. Men det är klart, när vi levlar då får vi väl ringen fullt. Vi är ju levlar ju nu när som helst. Nej, ringen blir inte full då heller. Det får man den bli. Nu vet jag inte var ringen blir full in. I found herb medicine. In the shade of the rocks. Du måste få ljudet igen. Okej. Ska vi ta oss tillbaka upp igen nu då? Jaha, kanske vi kan gå förbi lava nu när vi har fått. Det är mycket 50 000 till level 15, okej. Okay. Kanske vi kan gå här nu. Adol held out the fire dragon amulet. River of lava was frozen solid. Nice! Fryser vi helvetet till is. Här har vi upp där. Välkommen Spacemaker. Vi har vi upp där när vi är på sådana här varma platser. Det är bara Ica Mouse som saknas. Sorterat några fina spel idag, Spacemaker. Ja, fy fan, jag vevar som en tok. Det är lika bra. Det behövs, det är tätt med skit som jagar mig. Det är bara att veva. En save kanske är på sin plats.
Rör inte Ica Mausen. Precis. Eller är det Ica... Ica Mausen kanske? You are safe, I'm glad. Hoppingresa på OB och dollarspår. Mm-hmm. Fylla upp lagret. Why are you here in such a dangerous place? I think someone is coming. Quickly hide. Vad fan ska jag göra? I heard noises around here. Chester, what is the matter? Just now I thought I heard noises around here. I must be imagining things. By the way, Chester, whatever happened to the cleric? Pierre! Do Pierre seems to know what we are planning? I put him in the dungeon of the Balassetine castle. Vad snällt. Ica-mausen i ruta, exakt, där har vi det. Favoriträtt, och vad var favoriträtten? Var det lasagne? Lord Garland! What happened? The fire dragon Gillan has been killed. What? I do not believe it. I will be right there. Och Gillan vi döda. Tjena Fletcher. Nu går det framåt, det borde ske. Öländska kroppkakor med skirat smör, grädde och lingon samt glass. Ett samt glas mjölk. Ja, vad fint. Var det på någon restaurang eller är det som du har gjort själv? Ny musik. Det var ganska bra musik. This room gives me the creep. Wait. What is that I see over there? It looks like some kind of statue. Well, I will go and see. En staty vill vi ha. I wonder what... Är det någon Griffin? Griffin av något slag? Ja, vi har fått med oss det. Fletcher. RIP drottning. Inte sådana man köper i affären. Man sjunger ju. Det är riktigt hemgjorda. Ah, de är direkt fraktade från Färjestaden alltså. Kan se hur det går in, ja. Eagle put his hands above the shining stone. Lena, what is it? Think this is the path to the statue. Long ago I heard about the legend from my brother. In the Ilven ruins there are creatures that are guarding an unusual statue. Elena, head back towards town. Why, I was the one who made you come to these ruins. I will not just leave you in such a dangerous situation. I must go alone, it's too dangerous for you to come. Please go back to the town. I'm sorry, I will do as you ask. Whoops, sir. Careful. Ugglorna är utomhus. Vi blir nedkastade i någon lavazon. Och dödar en drake och nu har vi tagit oss upp därifrån. Old bag. Old bag var det. Mm-hmm.
Uff, en bautadrake. Har draken buggat eller? Verkar det så? Nu dödar vi draken. Skulle det vara meningen att det skulle vara så där? Ugglorna var ju för fan svårare än draken. Ja, ja. Där dödar vi draken. Long live the dragon. Och vi fick en... Nu har vi 2 av 4 statyer. Alltså, ska man reload? Nej, vi skiter i det. Man kunde ju gjort det, hade varit eventuellt att loada och spelat om draken, men nej. Det är i spelet att det är så det ska vara, så borde det vara så. Draken kanske tyckte synd om mig. Han var fin i alla fall. I'm surprised you were able to return from the lava pit. I've underestimated you. Now we'll finish you by my own hand. Brother, please stop. Hon fick gå runt och säga charming. Och innan hon... Prince Charming. Helena, why are you here? I was the one who begged Adel to stop you. Ah, det är hennes bror. Please do not go through with this. How good will it be if you fight with Adel? To me, the statue means nothing. I have to get my revenge. You remember, do you not, what happened on that fateful day? I don't stay out of this. I must do what I must do. Okay. Shall we return to town? Well, there are things I must take care of. Please forgive my brother. Där drog hon. Nu kan vi handla lite i staden när vi ändå är här. Adel, I'm going out for a while. Where are you going? I'm going to the Eldam Mountains to visit the master who helped me a long time ago. Edgar would like to speak to you. His house is next to the inn. Då vi ser vad Edgar vill. Nu är frågan, ska vi köpa en... sån skuld här. Ja. Lika bra. Bättre ha än att inte ha. Det är mitt motto. Mitt motto i livet. 164. I defense har vi nu. Vi har blivit en jävla tank. Ladda med en ring, tack. Kör en dubbelsave här så vi vet att vi är klara med det här området. Vad ska ni hitta på i helgen då? Folkens. Några trevliga planer. Please be careful. Edgar var väl här borta.
Adel, you came at a good time. Look at what has happened to this room. Someone has broken in while I was away. This is not the work of a thief. It was probably a rogue from Balasantine Castle. Remember the statue you retrieved from the Tigray Quarry? I must think I have it. Monster's appearance is connected to that statue. You would be stronger with a swordsman such as yourself. Will you join our forces? Yes. Thank you, Adol. I have a favor to ask of you. You know of the closed door in the quarry, do you not? It's through that door the statue is kept. Fellow miners have started their way towards the quarry. Okej, ska vi ner där i den igen alltså? Tidsringen fick vi nu. Rensa ur lägenheten. Ja, just ja. Nu är jag med. Ja, det borde göra belysning. Tidsringen. Vad gör en tidsring? When worn, time slows to half of normal speed. Everything in the area is affected except for Adol. Trevlig. Det kan vara bra att få rydda lite ibland med belysning. Röja bland grejer som man aldrig annars inte hade orkat med. Plus att du kommer säkert hitta en massa roliga grejer som du hade glömt bort att du hade. Vi är ner i Corrin igen alltså. Frågan är om vi ska dra och grinda lite ugglor innan. Ja, det kanske är bra att grinda där nere, det vet vi inte. Vi verkar inte kunna åka till något nytt ställe. The Grey Quarry. Jäkla massa pocketböcker ska skänka bort. LTTP. A link to the past. Aha. Är det det du menar? Jag blev förvirrad när A-et inte var med, men det är säkert. Ja, precis. Fan vad nice. Det är ju ett av världens bästa spel, så det är bara att gratulera. Nu är vi här, där vi grindade i början av spelet. Grindade vi sniglar eller vad det var? Men jag fick ju ingen nyckel av han dock. Jag är lite sugen på att testa tidsringen, se vad vi får för häftig färg på våran armor. Jag kan sätta på den och bara kolla. Vit rustning fick vi. Jag vet inte fan om de blir så mycket segerbrännande. Vart var det i dörren? Var den låsta? Var den hitåt? Eller var den till höger? Nej, jag är här. Detta är världens 10 000 bästa. Då är det nog pancake. Tidsringen, ja. Everyone inside. Men gött, Weber, då får vi skåla med pixelglasen i helgen. Vad ska ni andra göra då? Belysning ska städa. Och säkert dricka GT medan han städar, det är han värd. Nu blir det ju farlig musik.
Tidsringningen, ja. Aj. Aj. ...237... ...193. Jag får inte as mycket XP av de här. Och de gör ont till och med. Jag går in sen. Hetsig musiken då. Shining Crystal hittar vi. Experimentell, yes. Runt med en GT i en sportflaska är lätt. En perfekt belysning. Var det så lätt? Nej, det här är något annat. Shining Crystal. Det är ingen sån riktig... Ja, en staty. Shining Crystal. Jag vet inte vad det är. Tisringen. Ja, det... Nu är jag med vilken ring. Ja, gör det, Webbe. Jävla dår. Shiny Crystal. Jag undrar om det är någon drake som står stilla som vaktar den också. Eller om det bara är fritt fram ut nu. Hurry and find the statue, Edgar told us about. Vad har vi hittat? Är vi tillbaks till stan nu, eller? Vi ska vidare i Quarren. Vi tar oss tillbaks till stan och kollar läget. Oj, den kommer ju igenom. Stora. Det är lite synd att fyran är som med Master System-spelet. Och femman verkar vara något annat RPG-spel. Det hade varit trevligt om femman hade kommit att den spelstilen hade kommit härnäst. Å andra sidan... Bumpstriderna från Master System är det vi har att vänta i nästa spel i alla fall. Så det blir ju ändå... annorlunda om man jämför med det här. Det, fyran ser man ju top-down. Nej, var det inte den? Det var inte den vi... Vad var det här för skit vi hittade av Shining Crystal? Det var något annat. Inte heller med. Man kan ju köpa en fairy necklace också, men den står det inte. Den kostar väl typ 10 000 den också, men den vet man inte vad den gör, för den är mysterious power, så är det bara. Inte här. Det är också så, är det ett item man bör köpa eller inte? That is a shining crystal. With this you can make the Bruce your secret medicine. F-
50 000 kostar den till och med. Jag hade 510 000. 50 000, vad fan. En amulett då? En amulett kostar 1000. Vad gör en amulett? Capable of inflicting great damage. This item can only be used 3 times. Aha. Så den kan användas för att tillverka någon medicin. Jag vet inte vart vi behöver medicin. Har någon nämnt någonting om att vi skulle haft... Ni är ute på... Det är tyst minut för drottningen, Space. Trevligt. Det är sen kvällsmat ändå. Mangoipa är medicin, det har du rätt i. Jag har räddat mig från mycket. Ilven Ruins, jag kan ju gå tillbaka dit och farma ugglor, men... Nej, jag fortsätter. Jag undrar om vi ska spela lite... Vi får se vad det kan bli i mål med Stian. Har ni några bra förslag som inte är i önskebrunnen redan, så är det bara att ösa upp i Discorden imorgon. Jag måste upp tidigt som fan imorgon. Jag måste lämna bilen på verkstaden innan jag drar till kontoret. Jag vet inte vilken väg vi ska. Man kan ju bo där uppe också i och för sig. Springer här. Mustig lunch. Vad blir det för mustig lunch då? Vi har misstänkt att krockåkerna var nu ikväll, eller? Ja. Nej, jag försöker spika imorgon med, prata med Stian lite, vilken mässa vi ska på med. Jag vill ju till RG, men Borgersen tror jag inte kunde då. Så jag ska se om Borgersen kan på... dra till Örebro istället kanske då. Kröka med Beerman. Jag har slutat jaga ugglor nu på ett tag då, så vi får se om vi ska gå tillbaka till ugglor. Nu är jag nog lite halvbilse, för jag vet inte om jag ska hit där jag är på väg nu. De jagar vi inte, Whisper. Ja, det var där vi mötte den där bossen, ja. Då skulle jag nog absolut inte den här vägen. För fan. Det är långt att springa tillbaka, men det är snabbare att resätta konsolen egentligen. Råraka med bacon. Det där är det. Mycket smör än aning. Mycket stärkelse i potäten. Det kryddsmör som var starkt. Eller vad hade de gjort med potatisen? Så här ger i och för sig mycket pengar.
Han har inte så mycket XP. Han är ganska duktig på att klättra den här gubben ändå. Excel 66 King. Här kommer Biffen. Tjena Biffen. Tack så jättemycket för 17 månader. Gammal och fin du Biffen. Allt bra där länge sedan. Jag blir bättre nu när du kom Biffen. Hur har sommaren varit? Nu vet jag inte riktigt vad jag håller på med. Vi måste gå tillbaka skitlångt va? Jag skyller på att jag är utvandrad space. Mycket med familjetime under sommaren, men det är fint. Jo, sommaren har varit. Det har varit mycket jobb. Men det har varit mycket tv-spel på kvällarna också, så det har varit trevligt. Jag har gått den vägen också. Kan du ha missat någonting där jag hittade? Vi har varit överallt nu. Nej, nu har jag ingen aning vad vi ska göra. Det är ju ingen staty här. Med säl och pinnebröd, ja, precis. Pinnekött. Pinnekött och rotmos. Ja, jag tänkte, jag var i butiken innan idag, vad var det de sålde där? Jag glömde ta bild på det. Jag reagerade på det, var typ fårtarm någonting. Fårtarm, något sånt stod man kunde köpa i butiken. Det lät mindre trevligt i alla fall. Ja, nej, jag vet inte vad vi ska nu. Quarryn har jag kollat överallt. Ilver Ruin ska tillbaka dit. Men då är det ugglorna där. Det känns inte som vi ska dit. Nej, inte kondomer. Det var bland körbarna. Toa på meny. Rövugle. Vi går till rövuglen igen. Jag har ingen aning vad vi ska annars. Vi får nästan bara springa dit och kolla läget.
Eller så är det någon i staden vi skulle ha pratat med. Kan du också ha varit ute? Någon som vi missade att prata med. Men var jag inte inne i alla hus? Det var jag kanske inte. Det är fint. Ja, men det är den enda vettiga mataffären man kan gå till i alla fall, till att inte få helt ångest. Det var där jag upptäckte att jag inte hade några pengar kvar när jag var på meny. Jag gick ju fan inte betala. Det var riktigt drygt. Typ några kids bakom och tjurade att jag köade upp. Eller att det blir kö bakom. Men tänkte jag, fattiga svensken. Kan inte bara komma ut härifrån? Jag har inte gjort det de tänkte. Bundpris, nej fy fan. Kiwi är jag på ibland. Men det är bara för att en kiwi-butik ligger lägligt när jag kör hem ibland. Men där blir det inte någon storhandling. Det brukar bli... Man köper lite mango-ipo och sån drama. Grinda ugglor hela dagen. Nu sakta flyger ugglorna när vi har timeringen här. Det vill man ju absolut inte att de ska göra. Jag kan stå så här lite. Ja, Coop är ganska bra. Coop är... Coop har ingen skärk dock på samma som meny, men de har mycket grejer. Den Coop som ligger nere vid Alna där är ju bra. Jag blev igen. Potatissprit. Jag dricker det i helgen. Ja, det är, ni har ju för fan val i helgen. Lycka till med det. Är det på söndag va? Jag bara stod här och vevade. Jag tror jag har varit flink ut. Röstade du på Doser? Vad var det vi skulle få Doser om du vann? Vad skulle vi få göra då? Får vi potatissprit då? Ja, jag var ännu tidigare. Vi går ner här. Här har vi aldrig gått ner. Ja, den ska trista. En liten sköld. Jag har ju redan köpt en bättre sköld. Ja. Jag hängde på låset där, men det var smart. Nej, jag gjorde det tidigt nu i år för att... Jag vet ju hur det har varit de tidigare åren när man har varit vid... När jag har varit vid svenska ambassaden där, fy fan vilka köer det har kunnat varit. Och då brukar jag tidigare i alla fall svenska kyrkan varit uppbjudet på kaffe, men nu var det...
Nu var det ingen kväll, i och med att jag var ute så tidigt. Men så hade ni flyttat det också. Nu var ju mitt i centrum, det var ett helvete. Du och pensionärerna är bra. Alltså man borde brevrösta kanske slappt. Då vill man inte träffa någon. Här har vi inte varit, eller har vi det? Här kommer vi ingenstans heller. Jag vet inte bara viska riktigt. Ja, då blir det lite lättare space. Jag fick ju bara rösta i... Jag får ju bara rösta i riksdagen nu. Inte i de små valen längre. Skulle jag ha gått ner där? Här kan vi gå ner. Nej, det var här vi var. Då här vi dödade draken. Missar vi någonting åt det här hållet? Det tror jag inte heller. Ja, här kommer vi ingenstans. Innan du så blir det gratis potatissprit, det är en bra dose. Ja, det är bra att du var. Exakt. Här är det tvärtom, DFG. Här får jag inte rösta i riksdagen, men jag får rösta i kommunen, ja. Det här ska vi nog inte ner. Oj, såg ni där? Trappan försvann upp i himlen. Fina grafikbuggar. Vi testar en gång till. Det här måste... Nej, nu funkar det inte. En osynlig kämpetrapp var det där. $65.535. Nej. Kappa spelet på $65.535. Är det så programmerat, tror jag. DFG, vad tror du? 6535, det känns som max XP, va? Det är inte bra. Det är minnet fullt. Jag röstar på Huber nu. Kommun och fylke. Fylke är ett ganska fint ord ändå. Det var väl här vi blir ner. Fan, men det var här vi blir nedkastade. Måste vi ta oss ut igen? Matik är fint.
Jag måste tillbaka till staden, tror jag. Det är någonting vi har missat. Uppenbarligen. Nästa gång det blir ys blir det kanske på söndag sen igen. Jag måste ju försöka varva någon gång. Men jag är rädd att vi har väldigt snart också att nästa level är maxlevel. Det var en väldigt låg cap i så fall. Maxlevel är level 16 i spelet. Det går fort som fan. Har du helt rätt i Ketomas? Braller. Ja, nej, det var det. Därför jag sa till dig DFG att det känns som det är programmerat så att det är nog maxlevel, ja. Härifrån helskinnade man. Guldringen är bra. Jag undrar om det här, ja, det här tar säkert längre tid än Albas varvade. Eller kanske inte, jag vet inte. Jag har ju liksom två av fyra statyer redan. Man kan ju misstänka att vi är halvvägs i spelet. Utan ha en enda aning, men det känns inte orimligt. Ah, när jag kommer ju då. Jag måste... Den kostar 100 spänn, det är bara waste. För kallt i parken, Weber, va? Ja, fan, jag tycker det har varit svinkallt ute på kvällarna nu och morgonarna. Nu är snart dags att droppa portchen. Inte bra. What are you looking for? Ingenting. Ni får prata med alla här. Recently the people of the Balasitin castle. Det är ju dit vi bör ta oss antagligen.
Nej. Höst och vinter, helvete. Muralmålning av Mao på toalett. Där. Brokiga secret medicine. Brokiga 1000 spänn, vi köper den. Se vad det är. Jaha. Vad gör... Det är något om hon sömliga medicin. Huckelimuck medicin. Brokiga secret medicine. An unusual elixir. Which when... Poured on rings can recover some of the ring's power. Jaha. Det är den gör. Då vet vi det. Den hjälpte inte att ta oss vidare, den grejen vi hittade. Det är ju någonting i quarryn vi har missat. Ja, hösten är väldigt fin. Faktiskt. Jag håller med dig, det blev fan för kallt alldeles för fort. Grandma Ida has shut herself up in a house and lost her son Robert. Ja, det vet vi. Vi pratar med alla. Det är ju någonting i quarryn igen. Usch, ja. Det där är svinigt, Spacemaker. Dricka lite bira helgen efter ni har varit och röstat då. Det är ni värda. Oavsett vad ni ska rösta på. Klippt manen. Det är lurigt att klippa sig, Webbe. Webbe, vad fan har du bytat namn nu igen? Fast med ett stort B. För helvete. Vi ser, vi måste hitta några fina manualer till Stian och läsa imorgon med. Det var länge sedan. Han har blivit lite blyg på att läsa manualer det sista, känns det som. Kröka Burma. Eller något sånt. Varför? Man borde ju nästan varit immun mot de här fienderna nu, kan man tycka. Jag måste ju nästan ha one-shotat mig i början. Min livbar var ju pytteliten när spelet började också, i och för sig. Men ser ni... Ja, Stian ska komma hit imorgon, Webbe. Om han inte får förhinder. Jag vet inte vad vi ska. Vi kan kolla här vänster igen. Hurry and find the statue Edgar told us about. Enda vi hittade här var ju... Missade jag någonting här? Kan...
fan jag inte har gjort. Här kommer vi inte ner. Men två. Kanske vi ska försöka oss på det där. Fan vad det hette nu igen. YY World, ja precis. Sjukt att du visste vad jag tänkte på. Det gäller One One World på Mega Driven kunde man kört. Men ja, fan, jag måste nog säga till Stena om en revansch på Dinosaurs for Hire kanske vi borde köra. Testa det på två player också. Det kan vara trevligt. Dinosaurs for Hire. Inte Mega Drive, men ja, YY World hade varit kul att försöka varva. Sist gav jag ju upp. Det är ingenting vi har missat här. Det är något fel. Någonting är fel. Nu tror jag seriöst att jag har varit överallt vi kan komma i spelet. Men kan man krypa ner här kanske? Ah, det är okej då. Jag tar tillbaka det jag sa precis. Här har vi inte varit. Här har vi inte varit. Progress. YY World. Det hade varit trevligt. Det fick jag ju ge upp på där. Augustibulle var bra. Augustibulle var jag på. Kan det varit 2006 kanske, Spacemaker? Då funderar jag på. Jag för mig. Jo, Dias Alma spelade det året tror jag. Dias Alma och och nu Astakask också. Sture Alléns dansorkester. Det var en hel del bra det året. Dyngraka tider. Det var något seem to be locked. Va? So it doesn't seem to be locked. Okej. Okay. I dimman, ja. The Missions Tablet. Missionskyrkans tablet heter vi nu. I have an awful feeling. What is that sound? Help! This is a spell. The legend's curse has come to pass. What are you babbling about exactly? Fan, babblar ni om? Show me the stone tablet that was in the box. What's in the box? Ja, det kan jag tänka mig, kompis till dig, Toa. It's a picture of a man fighting against a gigantic creature. In his left hand he is holding a statue. Just like the statue you have, legend has it. Long ago there was a time when the creature Galbalan ruled this area. People who were against him were captured and then brutally slain. Hold it. As in the picture,
one man fought against Galbalan. After an epic battle, he used the statue to seal up the monster. Or Galbalan was not destroyed. Fan, är han någon jävla Balrog eller? Nu är vi nere i grottorna. Och se om Galbalan är här nere då är galen. Gigantiskt monster, det ser vi fram emot. Lägg in sig med, tror jag. Cursed Mind. Oh, plate. Ah, plate mailen är väl också sämre rustning. Nu vet du det, Beerman, när du ska spela och behöver inte handla. Behöver inte handla någonting. Jag behöver inte handla. Eller, det är nog bra att handla ändå i och för sig. Men det finns ju. Nu har vi hittat både en sköld och en rustning. Bara springa runt och veva ber man i det här spelet. Det är asket. Och nu blir det... Ah, nu är det boss. Se den där livmätaren. Jag gillar musiken här. Den blir... hetsig. Ska vi ta vår powerringen som slåss fort bort. Bort är hitboxen på Galbalan då? Ingen aning vad jag ska göra. Jaha, det är. Powerringen, det var bara hoppa upp och mata han i fejan. Det är lika lätt boss som i Alvas Awakening det här. Men gött som fan, då har vi klarat det. Då har vi nu alltså 3 av 4 statyer. Fan, hände dog i streamen eller? Det spökar lite OBSen fortfarande. Varje gång jag startar den nu så ber den att jag ska ladda ner någon extension och uppdatera och så gnäller en del grejer, men jag verkar ju fungera ändå så jag vågar inte göra så mycket. Hoppas den överlever morgondagen när jag är nöjd. Eller överlever helgen. Men ja, det var Galbalan det antagligen. Nu har han dratt med. Har vi bara en tablett? Med en save här kan jag skicka på. Detta. Ja, jag hade gärna dratt på lite festivaler igen, men... gärna med husbil eller husvagn i så fall. Kroppen har... Jag orkar inte med tält längre.
Så han är trevlig. Ja, man kan vara trevlig bara för man gillar, även om man gillar udda, udda grejer. Det är helt klart. Kanske var han som var hälsade på vid ditt jobb häromdagen, Webe. State of Trance, ja. Tjena, Ragovit. Let us leave the quarry. Hurry and go see Edgar. Det är det han säger hela tiden. De har bråttom de här. Har de så bråttom? Men det här var ju asgött att vi klarade det. Då har vi ju... Det var bra progress idag. Riktigt bra progress. Jag tänkte att man skulle sitta och level grinda hela dagen, men... Ugglorna har hjälpt oss. Edgar här. Been acting strangely. As if there was something on his mind. Och det här kungen med. Edgar, let us join forces. If we bring him back, the world will be ours. If you give us the statue, I promise you that half of the world will be yours. Are you mad? You know what you're saying. I thought we could rule together, I was mistaken. I shall get the statue anyway. Kungen svin alltså. If you do not change your mind, just think what will happen to the townspeople. What are you doing here? Get out of my way. That was Lord MacGaia, yeah. Lord MacGay of Balassitane Castle. Geta löv är bättre, ja. He's come to threaten me himself. Will tell you everything. Listen carefully to my story. Long time ago, this area was ruled by a monster called Galbalan. They say he was captured by a brave man. Lord MacGaia is trying to bring Galbalan back to life. Okay, det var det inte Galbalan vi mötte där då. He's also planning to use the monster's power to enslave the world. I'm convinced the soldier of Balassitane Castle were obsessed with the statue. They say it was used to seal up Galbalan. There's a hermit in the Eldam Mountain. So, some time ago he spoke of the statue. Gamla eremiten. Eremiten ska vi träffa nu. I want you to take this letter to him. Vacken open area. Den hade varit kul att dra på. Roskilde hade jävligt mycket besökare när jag var där också. Really should go myself. But my legs are in poor condition, please forgive me. Han hade har nu portvinst då. Edgar sitter där i huset och kröker. Skickar ut oss på alla möjliga springuppdrag. Men det känns egentligen... Vi kan lägga lite saves här.
Kan vi nu komma till ny plats? Ja, det kan vi. Eldam Mountains. Nice. Här tror jag vi avslutar kvällen, så har vi ett bra utgångsläge. Entrance to Eldam, det är där vi ska fortsätta. Vi rundar av 4 timmar, klockar vi in på Yster. Nästan.